Jesper Karlsson är glädjande. Ja. Min fråga, jag vill inte vara för negativ, men 8 minuter på 2 matcher. Ja. Hur är tanken med honom med tanke på att han är i sin livsform? Och han ger det någonting extra. Vet, han är i sitt livsform. Han har gjort en bra sista månad innan. Han var skadad 5 månader förra hösten och sen så gjorde han knappt några poäng. Alltså, nu har han varit på sista månaden. Han har varit jättebra innan också. Jesper pratade, hade ett långt snack med honom igår. När jag bytte in Anthony så säger jag till Anthony, så till Jesper att han ska stå för isbacken i första krysset bara. Så det gör han det. Så det är jag jätteglad för det. Sen kan vi diskutera val av spelare och det kan vi hålla på med hela jävla natten. Nu tänker mig. Min syn på honom inför Jesper ändå. Det är inte populistiskt. Men du tycker, jag tycker att han är fantastisk. Du ska inte Alexander Isak eller Viktor Gyökeres. Vem ska inte spela då? Ja, men jag pratar om 8 minuter på 2 matcher. Ja, vem ska inte det är för lite men, för Jesper Karlsson. Vem ska inte spela? Alltså, det är ingenting personligt. Nej, vem ska inte spela? Jag får ta ut 11. Vem ska inte spela? Vem hade du förändra formation? Behöver inte vara 4-4-2. Spela 4-2-3. Om du är förundskap, du får göra precis vad fan du vill. Jag är inte förundskap.